Du, nu satte jag igång den! Hej och välkomna till Brians kanal. Idag ska vi köra fidget spinners. Vi väntar bara på Brian. Okej. Jaha. Ska jag köra? Ja. Kan den se den? Ja. Jag klarar det. Det gäller om vi bara hoppar upp och slår i taket. Vänta. Kolla här, bebbe. It's real life trick shot. Shut up på mobilen. Shut up på mobilen. Du förresten. Ja. What the heck? Oh. Vi har jättemånga fidget spinners. Typ alla. Look at this, bro. Jag gillar att du har en pinne i munnen. Look at this. Vi köpte den från Thailand. Jag vet inte ens vad jag gör och jag håller i den. Jag tycker det här är den coolaste typ. Sen har vi en fotboll. Nu kommer den coolaste alltså. Ja, fotboll. Hey. Fotboll. Hey. Nu kommer Coca-Cola. Coca-Cola. Där är Ivan. Det här är jag. Kör Ivan. Du, håll i kameran. Alltså du suger. Håll i kameran. Du kan inte öppna en bord. Den är helt omöjlig ändå. Exakt.